Ja, jag ledde mina trupper med lätta kanoner och tunga beslut. Jag bars fram av mina segrar. Jag bars fram av mina mannar. Ja, för jag bars fram på bår. Lennart Torstensson anses vara en av Sveriges främsta fältherrar genom tiderna. Han bidrog starkt till segrarna under 30-åriga kriget. Jag föddes här på Forsstenas släktgård, men växte upp på gården Resta på andra sidan älven. Och kom som 15-åring till hovet i Stockholm som pars. Man tog väl hand om varandra redan då inom harden. Eller som Gustav den andra Adolf sa: för jag fann behag i hans hurtiga väsen. Hepp! Det sägs att under ett slag vid fälttåget i Polen får Torstensson bli budbärare från kungen till en fältöverste med order om en truppförflyttning. Men jag ändrade den kungliga orden, för den var helt åt skogen. Kungen ler då och svarar: du passar bättre som fältherre än som hovman. Hepp! Som överste utvecklar jag sen artilleriet till en ny svensk storepok. Se bara! Slaget i Breitenfeld 1631. Det blev en fin tavla det. En annan tavla var i Ingolstadt. Tyska fuktiga källare som krigsfånge. Här utvecklas min reumatism och ledsjukdom som det var tidig för hjältar. Gud vad vi plundrade. Jag menar belägrade, eller jag segrade. Så ja. Försiktigt. Akta stenen! Vänster! Höger! Anfall! Aj! Vänster! Höger! Nej, vänster! Runt! Rotering! Runt! Nej! Aj! Två! Försiktigt! Aj! G4! Aj, jag menar! Jag behöver den akta stenen! Ja, det är en lång och spännande historia med kopplingar in i det svenska kungahuset. Jag skrev ständiga brev till kungen med önskan om avsked, att slippa dessa fälttåg. Men jag hann tydligen ändå att gifta mig med den Beata de la Gardie. Vi får 5 barn har jag hört, varav endast en överlever. Men han dör också i duell 19 år gammal. Allting har ett pris. 47 år går fort i fält. Vad gör man inte för Sverige? För kvinnan? För folket? Och för historien? Hepp! Torstensson ledde också fälttåget mot Danmark 1644, som året senare slutade med freden i Brömsebro, då Sverige fick Jämtland, Härjedalen och Gotland. Hepp! Torstensson blev på äldre dagar generalguvernör i Västergötland, Dal, Värmland och Halland. Trevligt mamma, man tackar och bockar! Tack! Monumentet står faktiskt på en gammal vikingatida gravhög. Stenen restes 1903 av Västergötlands hembygdsförening. Under avteckningen framfördes en dikt i vilken Torstensson själv får tala.